Vad var det din avhandling handlade om? Det jag var intresserad utav där är att vi har en politik som bygger på väldigt vackra löften om fullt medborgarskap och full delaktighet i samhällslivet och alla de här orden som finns i LSS och så vidare. Och samtidigt så tyckte jag att den politik som faktiskt förs, den politik som blir till i det stöd och service som människor i den här gruppen får, karaktäriseras inte alls av det här. Min avhandling, kan man säga, försöker beskriva den här politiken. Hur kan det komma sig att vi både säger och ger en grupp människor fullt medborgarskap samtidigt som vi med andra handen tar tillbaka medborgarskapet? Vad beror det på? Jag tror att det beror på att personer med intellektuella funktionshinder, precis som personer med funktionshinder generellt, anses befinna sig utanför normen för hur man ska tänka, se ut, vilka funktioner man ska ha. Och om man tittar på det liksom genom hela idéhistorien och det politiska tänkandets historia, så har det här alltid varit liksom en anledning till att man har exkluderat. Och det som händer idag är att samtidigt som den här idén om det här avvikande lever kvar, så har det tillkommit en politik då, en medborgarskapspolitik för inkludering. Så att vi har båda de här två ideologierna samtidigt som hela tiden ligger och skaver mot varandra. Vår ansvariga minister säger att regeringen har minsann inte liksom inskränkt rättigheterna till assistans. Det säger man. Och i någon slags juridisk mening så har man rätt. Samtidigt som man med andra handen liksom urholkar systemet. Det tycker jag. Jag tror att det skulle vara väldigt svårt för den nuvarande regeringen att säga vi tycker personer med funktionshinder har för mycket rättigheter. Det kan man inte säga. Nej. Så man måste komma på något annat sätt att spara pengar. Man måste komma på något annat sätt att göra det här. Och då blir det att man hyvlar på schablonbeloppet för varje assistanstimma. Det blir regleringsbrevet till Försäkringskassan och så vidare och så vidare. Så att det här avståndet mellan idealen man säger sig stå för och den faktiska politiken tycker jag är jättetydlig i den debatt som vi har just nu. Men vad beror det på? Egentligen så tror jag att det finns många olika svar. Ja. Ett sätt att svara på är att säga att det beror på att regeringen vill spara pengar, såklart. Och då blir den viktiga och stora frågan, följdfrågan på det, varför tänker man på det här sättet om personer med funktionshinder? Ja. Och då tror jag att vi kommer tillbaka till det här att vi har liksom i det västerländska egentligen sättet att tänka kring politik, så föreställer vi oss en ideal människa som alltid fungerar som det är tänkt, som går till jobbet, som är oberoende av hjälp, som klarar sig själv och så vidare och så vidare. Och sen så tror jag att det är så att det här idealet är omöjligt egentligen. Jag tror inte att det finns någon av oss som kan leva upp till det. Jag tror att vi alla behöver hjälp ibland, är beroende av andra, att vi slutar fungera och så vidare och så vidare. Plus, som jag sa innan, att våra liv går inte att förutse. Vem som helst av oss kan till exempel hamna i en situation där vi blir assistansanvändare, till exempel. Och jag tror att
eftersom den här uppdelningen då mellan det normala och det avvikande är så central i hur vi tänker, så blir personer med funktionshinder en slags hot. Det påminner människor om att vem som helst kan hamna i den här situationen. Och jag tror att vårt samhälle och vår kultur svarar på det här hotet genom att försöka distansera den här gruppen från det som då kallas för normalt. Så att vi konstruerar klassifikationssystem som ska göra det här till någonting väsensskilt. Vi tänker oss att det här är en grupp människor som lever helt annorlunda liv och har helt andra behov än andra människor. Och så vidare och så vidare och så vidare. Och jag tror att det här skapar liksom en föreställning om att funktionshinder det är ett särintresse. Det handlar om någon annan. Det handlar inte om mig som är normal och så vidare och så vidare. Och det är tack vare att vi upprätthåller den här myten, den här liksom lögnen, som det blir möjligt att bedriva en politik som i realiteten alltså sparkar på människor med funktionshinder. För att vi tänker oss att det handlar om någon annan. Eller för att regeringen tänker sig att det handlar om en liten avskild grupp. Ja. Fast egentligen handlar det alltid om precis varenda människa.